Tänk att jag hade en liten, liten apa. Umpa, umpa, fallerallera. Tänk att du kunde stå där och gapa som en liten agata som inte hittade hem. Du hittade inte hem till Olle som inte kunde hitta brödet som han hade lagt i frysen för 4 veckor sedan. Brödet vart mögligt, han kunde inte äta brödet för fan. Så han fick åka till Östensons i Vadstena och köpa lite mera bröd. Men du, det gjorde han så bra för han glömde nämligen köpa socker 2023. Easy go. Tjena, tjena, dalmasingen. Nu ska jag berätta en liten sak som hände mig och min bror när vi bodde i Vansbro. Det var så att vi var riktigt sugna på pizza bägge två. Och sen träffade vi en gammal gubbe. De hade en liten käpp som han gick och härjade. Han kallades för Käpp-Elis här då. Käpp-Elis Ivano. Ivano för fan. Ja, ni hörde rätt, Ivano. Ivano för fan. Ja, vi har bott i Ivano för fan. All right. Men du, det var så att vi var ute och gick brorsan och jag, och så var vi sugna på pizza som sagt. Sen kom Käpp-Elis och gick precis som man brukar göra nere på längs gatorna i Vano, för fan. Sen började vi på att prata lite, för fan. Så såg vi väl att vi var hungriga eller hur vi nu gjorde. Då sa han att han kunde bjuda oss på en pizza. Då gick vi till en pizzeria som låg lite närmare i utkanten i Vano, kan man säga. Jag nämner inga namn, ser du. Jag nämner inga namn. Det håller jag för mig själv, ser du. Det var en liten ramp upp där. För handikappade personer med, ja, med lite rullstolar och lite grejer som ni säkert vet hur det kan vara. Om man inte kan ta trapporna, för fan. Jag och brorsan, vi gick en liten bit i förväg. Sen kom han bakom oss. Och då ja. Det var ju lite halt ute eftersom det var sen vinterafton, vet du. Ja. Och då, när han kom och gick där för trappan, vet du. Eller den där lilla rampen som sagt var. Då halkade han till med kryckan, så kryckan flög åt helvete, för fan. Och då sa han, ta hit kryckjäveln, för fan. Och både jag och min bror, vi tyckte ju att det var så roligt när vi var mindre. Så vi ställde oss så nära på gapskratta bägge två, vet du. Fast ja, vi tänkte ju, det är ju inget roligt att hålla på så där. Han är ju handikappad och lugn och fin person annars, vet du. Ja, och vi stod ju där och höll på att härja, vet du. Och vi kunde ju inte hålla med in så värst mycket, men ja. Vi visste inte nå vad vi skulle göra. Ja, sen istället för att gå in på pizzerian så sa vi att vi ville gå till en annan pizzeria och käka. Och nu minns jag inte riktigt ifall vi fick en slant eller hur det var för att gå och käka pizza på en annan pizzeria. Eller hur det nu vart i alla fall. Men han lyckades ta sig upp i alla fall. Det är ju huvudsaken det, att han inte ramlade och gjorde illa sig, det tycker jag. Ja. En sak ska han klart för. Man ska aldrig göra när åt handikappade personer. Man är precis lika mycket värda oavsett hur man ser ut. Nu ser jag, ja, dormasen. Ja, en äkta dormas för van. Ja, jag är ju som jag är, men inte jag bitter för här. Nej, alla är precis lika mycket värda. Det ska ni ha klart för er. Ni som håller på jävlas där ute, vet du. Ja. Se vad det är på en äkta dormas för van. All right. Det ska ni ha klart för er. Om ni inte tycker om min kanal så getta liksom, getta. All right. Ja. Men jag blir glad att jag har 36 stycken följare. Sen vet ju inte jag hur många det är som håller på och följer eller någonting sånt där. Eller, men ja, det är kul att ha lite följare dock. Men ja, det blir kul om någon kommenterar liksom och härjar liksom. Kommer att härja med dalmasen, vad fan. Ja, precis som på jobb. Alla åker runt och säger, all right, indeed. Jag tycker dalmasen är gött. Ja, det blir bara mer och mer och mer. Men det ska att alla kunde se hur vi håller på här. Härja på jobb. Och ja, jag och Alexander, vi körde lite Star Wars-krig idag. Ja, jag blockade det sista slaget. All right, det är perfekt, det är perfekt. Ja, gott folk. Det är väl snart dags att gå in och äta. Sen är ju klockan mycket nu, så jag ska väl hålla på och lägga upp det här. Sen ska vi beställa lite grejer på nätet, förstår jag.
Så, ja. Det är väl så. All right. Vi får väl se vad det blir i nästa video. Ja, jag har ingen aning. Får väl se. Kanske det blir lite storytime, baby. Jag vet inte vilken man ska dra, men det har inte hänt så jävla mycket dock. Förutom att jag har blivit fast anställd, men ja, det är ju flera månader tillbaka, det här vill säga. Ja, det är väl fina grejer det där. Ja, min tröja här då, eller min t-shirt här då. Ja, skulle vilja skaffa såna green screen bakom här, men de är ganska dyra, men det kostar ju ett x antal tusen. Så vet jag inte hur programmet fungerar heller i här då, men det går väl att lära sig, far. Det är precis som att köra skjutare på jobbet till de där nya som håller på att härja med då, tompallarna över sig. Man ska kunna lära sig, för fan, lyssna på en äkta dalmas nu, för fan. Ut och lär er nu. Ut och sätt er och kör skjutare. Och ni som inte kan köra bil, stanna hemma, för fan. Stanna hemma, för fan. Och då syftar jag på dem som ligger alldeles i häcken. När dalmasen är ute och kör, då kommer det nästan jämt en bil och en person som kör bilen och lägger sig precis och röven på mig. Och där ska han ligga en bra bit. Jag menar, skulle det hända någonting och jag är i bilen framför och sen kommer det upp någon djur eller om min bil går sönder så jag måste tvärnita och bara ta det lugnt ut. Då kör han in i häcken på mig, för fan. Så stanna hemma om du inte kan köra bil, för fan. Eller följ hastigheten och håll avståndet, för fan. Det gör du rätt i. Men du, inte jag bitter för dig. Jag blir bara så orolig när du ska ligga och hålla på här igen. Vi säger så. Hej.